Det var en kompis som sa till mig nyligen att du borde bli bättre på att lyssna på din inre röst, Josefin. Och jag tänkte att tack för tipset. Men du har inte hört min inre röst. Jag vill inte lyssna på den. Alltså min inre röst, den är så där att jag kan sitta på ett bostadsrättsföreningsmöte. Och så helt plötsligt så säger den åt mig att... Psst! Josefin! Stig upp på bordet. Gör det. Dra ner byxorna och kissa på bullarna. Gör det. Du får äta glass om du gör det. Jag överdriver lite, herregud, jag har ingen bostadsrätt. Jag var på gymmet här en tidig morgon och då var det en lapp utanför omklädningsrummet där det stod OBS! Manlig hantverkspersonal kan förekomma i kvinnornas omklädningsrum. Jag har tittat på väldigt mycket film som handlar om manliga hantverkare och deras arbetsrutiner. Så jag hade ju höga förväntningar. Men det visade ju så att den här manliga hantverkaren, han var inte alls som på film. Tvärtom. Han var jätterädd och nervös för att råka säga någonting som kunde uppfattas som ett skamlöst förslag. Alltså han vågade inte komma in först, utan han stod där utanför och ropade in. Han bara... Hallå? Är det några tjejer inne? Oh, mitt namn är Mats och jag skulle behöva tränga mig in. Titta förbi heter det. Jag ska fixa den här slangen som sprutar. Läcker vatten gör det. Och fixa uttaget till hårfönen där så att ni kan föna ert hår på huvudet, herregud. Om det är någon som inte är redo så kan ni väl hojta till nu då innan jag hunnit räkna till tre. Ett. Två. Två och ett halvt. Fan. Ja, men då kommer du in nu, tjejer. Pass på, nu kommer jag. Så kom han in som en sån här skamsen hund som har bitit sönder en foppatoffla liksom. Vågar inte lyfta blicken, trippar fram, pratar högt med sig själv hela tiden som för att låtsas verka avslappnad. Han bara, åh men vad spännande, det ska bli lite elektricitet. Ja, men det här fixar vi, det här löser vi, det här kommer inte ta lång tid, det här inte. Och jag stod där och tänkte att när Mats säger vi, då håller säkert han en konversation med sin inre röst. Och den säger säkert helt andra saker. Om man hade fått höra Mats inre röst istället, då kanske det hade låtit så här. Psst, Mats! Lyssna jävligt noga nu. Du är i himmelriket nu, va? Vänd dig om och kläm på alla pattar du ser. Kom igen, Mats, gör det. Du får äta glass om du gör det. Kom igen. Gör det, gör det, gör det, gör det. Annars är du en bög, Mats. Mats lyssnade inte heller på sin inre röst, tack och lov. Han gjorde det han skulle och sen så gick han och sa bara att om du går nu och säger ha så kul.